Formel 1, all golf och Champions League. Ring 0200 219 219 och beställ via Sportkanalen nu. Bollen ut till höger, inlägget Stutzak, rensas av Mikael Nilsson. Elm, nu måste bollen komma upp på Zlatan. Och det gör den också, Zlatan tar med sig bollen! Zlatan Ibrahimovic, han gör mål! Han gör mål! Zlatan gör mål! På stopptid i de sista sekunderna! Zlatan Ibrahimovic gör 2-1 till Sverige! Gör 2-1 till Sverige när matchen är slut! Och på vilket sätt? På vilket sätt? Ja, det är helt otroligt. Se här! Och vilket mål! Vilket mål! Men det är viktigt att sträcka fram den där foten. Matchen är slut, Bosse! Sverige har vunnit! Fantastiskt. Sverige är med i VM-kvalgruppen i allra högsta grad igen. Genom mål av Zlatan Ibrahimovic på det här säregna sättet. Men vi måste få säga att det var välförtjänt, Niklas. Det var otroligt välförtjänt. Den här straffen i 80 minuten var naturligtvis ett jäkla bakslag.